Nu är det god morgon här från Daniels Bodins place. Åh, vi ska öppna foamen. Åh, nu kommer den. Jädrar Anton! Det är så sjukt nu. Ser du något? Kuddisarna, vi kommer. Kolla nu, kolla. Nu åker ni upp här. Oh my god. Den är jättemjuk. Den är det? Den är skitmjuk. Jag trodde det skulle vara mycket mjuk, mycket hårdare. Det här är Rob the McAvoy. Mac Attack. Det var han som körde kranen igår. Det ser ganska comfy. Ja, oh! Jajamän, det är han som är designen till rampen. Det är han som har fixat det här, fixat hit oss. Han är legenden. Han har brutit 63 ben. Förmodligen mest ben i hela Sverige. Och han är crazy. Det här blir bra, utan han hade inte funkat. Tack. Shabam! Jävlar, det går ganska fort hörni! Anton! Hur känns det? Jag är rädd nu, men vi kör. Om jag var Anton, då skulle jag vilja haft mer fart. Anton, mer fart. Alltså, jag tycker då har... att jag har mycket fart alltså. Men för, jag hur högt upp nu. Har du åkt upp i rampen då? Vad sa du? För när du åker upp i rampen tappar du ju fart. Ja, ja, men... Men känn en gång till, alltså ja, skadar ju inte. En gång till, samma som om du skulle dra mig liksom. Ja. Woho! Ja, det kommer över! Ja, okay, vad skönt! Vi klarar det! Bra, bra, bra! Jag tycker vi ska typ mer än dubbelt så hög fart. Ja, mer än dubbelt så hög. Det är... Alltså... Det där var ju nära kanten! Det känns som att jag flyger lika långt varje gång. Ja, det kom ju en bit. Nu så börjar det likna någonting. Nu är det dags för Erik. Är du redo? Jag är redo! Det är lite fusk, du får träna och stanna. Skit i det, nu är det bara att köra. Nu, du har ju, hopp. Men du har ju... Erik, hur känns det? Ja, jag tror också det. Men du, hur kändes det då? Helt fine ändå va? Ja, gud. The second boy that's done this shit before. Jaha. Because the first one is here! Woo! Vart en sjua till sidan. Det är ju skitkonstigt. Ja, det blir lite kul. Nu ska se vad Anton hittar på här. Oj, den var ju asbra. Den var bra. Robban! Oh yeah. Nu blir det okej. Ja, nu är det mycket bättre. Succé! Tanken är om den 27 december ska Anton ha en show. Och då ska han ha det här hoppet. Och sen ska han vara i Örebro. Mitt inne i stan. Ska han flyga och göra de här volterna fast landa då ja, i en backe. Jag tror det blir jävligt fett. Ah! Vad händer nu? Du fick en mycket sämre höjd. Vilken dag vi har haft. Du ska följa med på en till grej sen. Jaså? Det här är på riktigt sjukt. Okej. Okay. Jesus fuck. Jävlar. Hur gammal är du? 13. 13 år. jävlar. Hej då. Tjena. Nu är dagen slut och det var så roligt. Tacka Daniel Bodin för att vi får låna hans foampit och hoppa och ha kul. Så ses vi i nästa video.